Tjena, välkommen upp till Rustsäter i januari. Den nya kaminen är på plats och funkar och är godkänd. Sotarna har varit här, alldeles gott. Sprider fantastisk värme. En kopia från, som var 150 år gammal men nytillverkad här i Västergötland. Skitläckert. Idag står på agendan att sätta innan fönster. Typ sådana här, varit nere i Växjö och köpt dem på Blocket och hyvlat och grejat och donat. Och idag är det enkelglas så de ska sitta här emot. Här har jag fått köpa tyvärr en silikonlist. Bauhaus har ju ingen traditionella grejer överhuvudtaget. Men däremot så har jag varit på en byggnadsvårdsbutik här och bland annat hittat den underbara produkten fönstervadd. Från svenska vadd. Det är klassiska grejer. Här sitter nu ett fönster. Eller sitter, det är löst. Och det ska sen, det är några små piggar här. Så nu ska jag borra lite hål här i anslaget så att de får sitta. Och sen sitter det en koppelskruv i mittposten som håller hela kalaset på plats. Och så har jag också såna här prima klisterremsor. Det är inget lullull i reklamen direkt utan det är ungefär som på den gamla blåvita Coop-tiden. Det står vad det är. Så ska den klistras mot karmen och så ska det vara fönstervadd emellan. Och sen så blir det mindre dragigt här i stugan eller i salen. Ja, ha det så gott. Hej hej.